Höja. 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 Dator. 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 Lyckönskan. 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 Dölj. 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 Bredvid. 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 Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Företag. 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 Föredra. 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 Glans. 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 Jobb. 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 Höja. Höja. Dator. Dator. Lyckönskan. Lyckönskan. Dölj. Dölj. Bredvid. Bredvid. Tecknad serie. Tecknad serie. Företag. Företag. Föredra. Föredra. Glans. Glans. Jobb. Jobb. Smak. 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 Sådan. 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 Annan. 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 Fylla. Fylla. Fylla.
Fylla. Jord. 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 Höra. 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 Antingen. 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 Flitig. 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 Skillnad. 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 Klaga. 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 Smak. Smak. Sådan. Sådan. Annan. Annan. Fylla. Fylla. Jord. Jord. Höra. Höra. Antingen. Antingen. Flitig. Flitig. Skillnad. Skillnad. Klaga. Klaga. Spridning. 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 Varje. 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 Dagligen. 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 Massa. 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 Vägg. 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 Vägra. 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 Bakom. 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 Tyst. Tyst.
Tyst. Tyst. Berättelse. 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 Kontanter. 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 Spridning. Spridning. Varje. Varje. Dagligen. Dagligen. Massa. Massa. Vägg. Vägg. Vägra. Vägra. Bakom. Bakom. Tyst. Tyst. Berättelse. Berättelse. Kontanter. Kontanter. Även. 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 Hav. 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 Vård. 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 Redan. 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 Ö. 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 Feber. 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 Pengar. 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 Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Ängel. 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 Granne. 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 Även. Även. Hav. Hav. Vård.
Vård. Redan. Redan. Feber. Feber. Pengar. Pengar. Bortsett från. Bortsett från. Ängel. Ängel. Granne. Granne. Makt. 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 Bra. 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 Snälla du. Snälla du. Snälla du. Snälla du. Favorit. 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 Vandring. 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 Fjärdedel. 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 Så. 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 Användbar. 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 Klass. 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 Vad. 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 Makt. Makt. Bra. Bra. Snälla du. Snälla du. Favorit. Favorit. Vandring. Vandring. Fjärdedel. Fjärdedel. Så. Så. Användbar. Användbar. Klass. Klass. Vad. Vad.
Öva. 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 Argumentera. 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 Tur. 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 Medicin. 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 Låna. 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 Mörk. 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 Skylt. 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 Respekt. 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 Undra. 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 Halv. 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 Öva. Öva. Argumentera. Argumentera. Tur. Tur. Medicin. Medicin. Låna. Låna. Mörk. Mörk. Skylt. Skylt. Respekt. Respekt. Undra. Undra. Halv. Halv. Sitta. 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 Lugna. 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 Maskin. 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 Typ. Typ. Typ.
typ några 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 se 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 insekt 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 basketboll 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 bad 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 ha på sig ha på sig ha på sig ha på sig sitta sitta lugna lugna maskin maskin typ typ några några se se insekt insekt basketboll basketboll bad bad ha på sig ha på sig kasta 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 tal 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 förvirra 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 ovan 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 tandkräm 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 fastan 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 handla om handla om handla om handla om pris pris
Pris. Pris. Genom. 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 Ordbok. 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 Kasta. Kasta. Tal. Tal. Förvirra. Förvirra. Ovan. Ovan. Tandkräm. Tandkräm. Fasten. Fasten. Handla om. Handla om. Pris. Pris. Genom. Genom. Ordbok. Ordbok. Par. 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 Sopa. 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 Circus. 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 Som. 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 Tå. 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 Dam. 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 Strejk. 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 Förmån. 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 Allmän. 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 Åttonde. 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 Par. Par. Sopa. Sopa. Cirkus.
Cirkus. Som. Som. Tå. Tå. Damm. Damm. Strejk. Strejk. Förmån. Förmån. Allmän. Allmän. Åttonde. Åttonde. Semester. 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 Passera. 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 Tillåta. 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 Bit. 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 Ge. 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 Choklad. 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 Tråkig. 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 Stå. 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 Delta i. Delta i. Delta i. Delta i. Semester. Semester. Passera. Passera. Tillåta. Tillåta. Bit. Bit. Ge. Ge. Choklad. Choklad. Tråkig. Tråkig. Trött. Trött. Stå. Stå. Delta i. Delta i.
Ögonblick. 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 Helikopter. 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 Klart. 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 Ytterligare. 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 Palats. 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 Blyg. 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 Skrika. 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 Gone. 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 Verklig. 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 Tro. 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 Ögonblick. Ögonblick. Helikopter. Helikopter. Klart. Klart. Ytterligare. Ytterligare. Palats. Palats. Blyg. Blyg. Skrika. Skrika. Gone. Gone. Verklig. Verklig. Tro. Tro. Arbete. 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 Under. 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 Tidigt. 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 Begränsa. Begränsa. Begränsa.
Begränsa. Ignorera. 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 Slips. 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 Säga. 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 Olika. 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 Dålig. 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 Plocka. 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 Arbete. Arbete. Under. Under. Tidigt. Tidigt. Begränsa. Begränsa. Ignorera. Ignorera. Slips. Slips. Säga. Säga. Olika. Olika. Dålig. Dålig. Plocka. Plocka. Hitta. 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 Tallrik. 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 Korrekt. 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 Kvalitet. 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 Kapten. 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 Måste. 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 Tunga. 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 Magont. Magont.
Magont. Magont. Låta. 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 Blåsa. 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 Hitta. Hitta. Tallrik. Tallrik. Korrekt. Korrekt. Kvalitet. Kvalitet. Kapten. Kapten. Måste. Måste. Tunga. Tunga. Magont. Magont. Låta. Låta. Blåsa. Blåsa. Klot. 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 Olycka. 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 Bära. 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 Hoppa. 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 Näsduk. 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 Liv. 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 Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Läsa. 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 Kära. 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 Generad. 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 Klot. Klot. Olycka. Olycka. Bära.
Bära. Hoppa. Hoppa. Näsduk. Näsduk. Liv. Liv. Om inte att göra. Om inte att göra. Läsa. Läsa. Kära. Kära. Generad. Generad. Både. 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 Förstå. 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 Förtroende. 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 Ingång. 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 Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Maj. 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 Förlåtelse. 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 Form. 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 Sjunde. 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 Olja. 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 Både. Både. Förstå. Förstå. Förtroende. Förtroende. Ingång. Ingång. Vem som helst. Vem som helst. Maj. Maj. Förlåtelse. Förlåtelse. Form. Form. Sjunde. Sjunde. Olja. Olja.
Något. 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 Mening. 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 Marknadsföra. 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 Sjukhus. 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 Bygga. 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 Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Försiktig. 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 Fortsätta. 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 Ärliga. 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 Kinesisk. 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 Något. Något. Mening. Mening. Marknadsföra. Marknadsföra. Sjukhus. Sjukhus. Bygga. Bygga. Lägga märke till. Lägga märke till. Försiktig. Försiktig. Fortsätta. Fortsätta. Ärliga. Ärliga. Kinesisk. Kinesisk. Historia. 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 Dessa. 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 Slott. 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 Lyssna. Lyssna. Lyssna.
Lyssna. Snabbt. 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 Intressant. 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 Detta. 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 Låt. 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 Samla. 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 Vilja. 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 Historia. Historia. Dessa. Dessa. Slott. Slott. Lyssna. Lyssna. Snabbt. Snabbt. Intressant. Intressant. Detta. Detta. Låt. Låt. Samla. Samla. Vilja. Vilja. Bättre. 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 Riva. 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 Sylt. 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 Skörda. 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 Smärta. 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 Först. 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 Fuck. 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 Mäta. Mäta.
Mäta. Mäta. Hylla. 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 Sjö. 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 Bättre. Bättre. Riva. Riva. Sylt. Sylt. Skörda. Skörda. Smärta. Smärta. Först. Först. Schack. Schack. Mäta. Mäta. Hylla. Hylla. Sjö. Sjö. En gång. En gång. En gång. En gång. Stad. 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 Kök. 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 Mål. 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 Elfte. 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 Vänta. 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 Galen. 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 Slät. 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 Mod. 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 Viktig. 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 En gång. En gång. Stad. Stad. Kök.
Kök. Mål. Mål. Elfte. Elfte. Vänta. Vänta. Galen. Galen. Slät. Slät. Mod. Mod. Viktig. Viktig. Potatis. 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 By. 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 Tung. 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 Blod. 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 Film. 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 Sten. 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 Dubbelt. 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 V. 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 Gåva. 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 Ämne. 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 Potatis. Potatis. By. By. Tung. Tung. Blod. Blod. Film. Film. Sten. Sten. Dubbelt. Dubbelt. V. V. Gåva. Gåva. Ämne. Ämne.
Eftersom. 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 Steg. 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 Sur. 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 Problem. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Bild. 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 Aldrig. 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 Därför att. Därför att. Därför att. Därför att. Gräs. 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 Betyda. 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 Eftersom. Eftersom. Steg. Steg. Sur. Sur. Problem. Problem. Ha kvar. Ha kvar. Bild. Bild. Aldrig. Aldrig. Därför att. Därför att. Gräs. Gräs. Betyda. Betyda. Säk. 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 Ofta. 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 Burk. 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 Ingenting. Ingenting. Ingenting.
Ingenting. Verka. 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 Utan. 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 Resa. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Fira. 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 Sjätte. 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 Säk. Säk. Ofta. Ofta. Burk. Burk. Ingenting. Ingenting. Verka. Verka. Utan. Utan. Resa. Resa. Gifta sig. Gifta sig. Fira. Fira. Sjätte. Sjätte. Matvaror. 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 Gym. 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 Mitten. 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 Nämna. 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 Förlåta. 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 Förklara. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Rulla. Rulla.
Rulla. Rulla. Bland. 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 Cirkel. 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 Matvaror. Matvaror. Gym. Gym. Mitten. Mitten. Nämna. Nämna. Förlåta. Förlåta. Förklara. Förklara. Skaffa sig. Skaffa sig. Rulla. Rulla. Bland. Bland. Cirkel. Cirkel. Krona. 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 Offentlig. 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 Bekväm. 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 Dinosaurie. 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 Läsa. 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 Nervös. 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 Dött. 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 Fel. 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 Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Schema. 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 Krona. Krona. Offentlig. Offentlig. Bekväm.
Bekväm. Dinosaurie. Dinosaurie. Läsa. Läsa. Nervös. Nervös. Dött. Dött. Fel. Fel. Skulle kunna. Skulle kunna. Schema. Schema. Kattunge. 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 Utsökt. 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 Blockera. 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 Upprörd. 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 Rörelse. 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 Följ. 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 Universitet. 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 Tjäna. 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 Sätt. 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 Fält. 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 Kattunge. Kattunge. Utsökt. Utsökt. Blockera. Blockera. Upprörd. Upprörd. Rörelse. Rörelse. Följ. Följ. Universitet. Universitet. Tjäna. Tjäna. Sätt. Sätt. Fält. Fält.
Tjuv. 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 Här. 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 Annorlunda. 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 Om. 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 Svår. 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 Huvudvärk. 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 Runt. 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 Linje. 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 Himmel. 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 Dikt. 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 Tjuv. Tjuv. Här. Här. Annorlunda. Annorlunda. Om. Om. Svår. Svår. Huvudvärk. Huvudvärk. Runt. Runt. Linje. Linje. Himmel. Himmel. Dikt. Dikt. Ingenjör. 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 Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Skatt. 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 Lopp. Lopp. Lopp.
Lopp. Dubbel. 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 Huvudstaden. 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 Nysa. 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 Hungrig. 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 Svänga. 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 Mirakel. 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 Ingenjör. Ingenjör. Dela med sig. Dela med sig. Skatt. Skatt. Lopp. Lopp. Dubbel. Dubbel. Huvudstaden. Huvudstaden. Nysa. Nysa. Hungrig. Hungrig. Svänga. Svänga. Mirakel. Mirakel. Teater. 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 Traditionell. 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 Kort. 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 Utländsk. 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 Metall. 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 Dela upp. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Flera. Flera.
flera, flera, ont, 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 ont. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Teater. Teater. Traditionell. Traditionell. Kort. Kort. Utländsk. Utländsk. Metall. Metall. Dela upp. Dela upp. Ha sönder. Ha sönder. Flera. Flera. Ont. Ont. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Ljus. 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 Trevlig. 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 Återställa. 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 Bubbla. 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 Ung. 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 Rusa. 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 Populär. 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 Lägga. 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 Bita. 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 Föra. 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 Ljus. Ljus. Trevlig. Trevlig. Återställa.
Återställa. Bubbla. Bubbla. Ung. Ung. Rusa. Rusa. Populär. Populär. Lägga. Lägga. Bita. Bita. Föra. Föra. Mellan. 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 Sova. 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 Spela in. Spela in. Spela in. Spela in. Grov. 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 Århundrade. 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 Segla. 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 Införa. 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 Fjärde. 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 Ganska. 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 Hosta. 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 Mellan. Mellan. Sova. Sova. Spela in. Spela in. Grov. Grov. Århundrade. Århundrade. Segla. Segla. Införa. Införa. Fjärde. Fjärde. Ganska. Ganska. Hosta. Hosta.
Motsatt. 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 Oförskämd. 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 Perfekt. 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 Skynda. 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 Arg. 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 Reparera. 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 Utanför. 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 Tillräckligt. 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 Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Kram. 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 Motsatt. Motsatt. Oförskämd. Oförskämd. Perfekt. Perfekt. Skynda. Skynda. Arg. Arg. Reparera. Reparera. Utanför. Utanför. Tillräckligt. Tillräckligt. Ansluta sig. Ansluta sig. Kram. Kram. Publik. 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 Spika. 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 Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Kust. Kust. Kust.
Kust. Privat. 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 Examen. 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 Tillförsel. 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 Orsak. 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 Välja. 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 Varför? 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 Publik. Publik. Spika. Spika. Mycket liten. Mycket liten. Kust. Kust. Privat. Privat. Examen. Examen. Tillförsel. Tillförsel. Orsak. Orsak. Välja. Välja. Varför? Varför? Perubert. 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 Övergångsställe. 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 Varg. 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 Tandverk. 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 För. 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 Grotta. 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 Farlig. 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 Tur. Tur.
Tur. Tur. Tryck. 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 Inuti. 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 Perubat. Perubat. Övergångsställe. Övergångsställe. Varg. Varg. Tandverk. Tandverk. För. För. Grotta. Grotta. Farlig. Farlig. Tur. Tur. Tryck. Tryck. Inuti. Inuti. Högskola. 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 Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Kopia. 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 Skapa. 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 Lära. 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 Duktig. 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 Kommer. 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 Vissa. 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 Uttrycka. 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 Försäljning. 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 Högskola. Högskola. Reste sig. Reste sig. Kopia.
Kopia. Skapa. Skapa. Lära. Lära. Duktig. Duktig. Kommer. Kommer. Vissa. Vissa. Uttrycka. Uttrycka. Försäljning. Försäljning. Storlek. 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 Fortfarande. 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 Mot. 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 Fred. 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 Salt. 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 Korkad. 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 Tabell. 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 Känd. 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 Egen. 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 Behöver. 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 Storlek. Storlek. Fortfarande. Fortfarande. Mot. Mot. Fred. Fred. Salt. Salt. Korkad. Korkad. Tabell. Tabell. Känd. Känd. Egen. Egen. Behöver. Behöver.
Spindel. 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 Högt. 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 Vetenskap. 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 Stånd. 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 Få. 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 Också. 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 Skala. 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 Ingen. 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 Fruktansvärd. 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 Badrum. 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 Spindel. Spindel. Högt. Högt. Vetenskap. Vetenskap. Stånd. Stånd. Få. Få. Också. Också. Skala. Skala. Ingen. Ingen. Fruktansvärd. Fruktansvärd. Badrum. Badrum. Räkna. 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 Hammare. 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 Spara. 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 Vänlig. Vänlig. Vänlig.
Vänlig. Språk. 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 Sinne. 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 Fröken. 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 Golv. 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 Tillhöra. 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 Rädsla. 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 Räkna. Räkna. Hammare. Hammare. Spara. Spara. Vänlig. Vänlig. Språk. Språk. Sinne. Sinne. Fröken. Fröken. Golv. Golv. Tillhöra. Tillhöra. Rädsla. Rädsla. Mest. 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 Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Någonsin. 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 Andra. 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 Rik. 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 En. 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 Värdefulla. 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 Dåtid. Dåtid.
Dåtid. Dåtid. Ljuv. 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 Dra. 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 Mest. Mest. Glömma bort. Glömma bort. Någonsin. Någonsin. Andra. Andra. Rik. Rik. En. En. Värdefulla. Värdefulla. Dåtid. Dåtid. Ljuv. Ljuv. Dra. Dra. Önskan. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Vana. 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 Hårkan. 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 Hantera. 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 Skall. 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 Datum. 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 Elev. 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 Tror. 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 Önskan. Önskan. Känna till. Känna till. Vana.
Vana. Hårkan. Hårkan. Hantera. Hantera. Skall. Skall. Datum. Datum. Elev. Elev. Tror. Tror. Komisk. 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 Rymden. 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 Strand. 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 Uppskatta. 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 Konstig. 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 Tillsammans. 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 Ensam. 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 Vår. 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 Stiga på. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Endast. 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 Komisk. Komisk. Rymden. Rymden. Strand. Strand. Uppskatta. Uppskatta. Konstig. Konstig. Tillsammans. Tillsammans. Ensam. Ensam. Vår. Vår. Stiga på. Stiga på. Endast. Endast.
Lim. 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 Marsch. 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 Önskar. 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 Förvänta. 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 Flytta. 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 Innehålla. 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 Fixera. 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 Någonstans. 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 Postkontor. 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 Ambulans. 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 Lim. Lim. Marsch. Marsch. Önskar. Önskar. Förvänta. Förvänta. Flytta. Flytta. Innehålla. Innehålla. Fixera. Fixera. Någonstans. Någonstans. Postkontor. Postkontor. Ambulans. Ambulans. Solig. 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 Omfattande. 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 Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka.
Lämna tillbaka. Packa. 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 Fly. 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 Utbyta. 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 Tidning. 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 Äventyr. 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 Bli. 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 Solig. Solig. Omfattande. Omfattande. Hålla med. Hålla med. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Packa. Packa. Fly. Fly. Utbyta. Utbyta. Tidning. Tidning. Äventyr. Äventyr. Bli. Bli. Paraply. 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 Excitera. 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 Billig. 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 Hata. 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 Växa. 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 I alla fall. I alla fall. I alla fall. I alla fall. Snart. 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 Spendera. Spendera.
Spendera. Spendera. Rädd. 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 Klättra. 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 Paraply. Paraply. Excitera. Excitera. Billig. Billig. Hata. Hata. Växa. Växa. I alla fall. I alla fall. Snart. Snart. Spendera. Spendera. Rädd. Rädd. Klättra. Klättra.